Jag ska ge exempel på en andra gradsekvation som har lösningen plus 2 och minus 2. Det jag gör här det är att jag tänker mig nollproduktmetoden men baklänges. Jag tänker mig två stycken parenteser så här. Och så sätter jag in ett X i den och jag sätter in ett X där i den. Och så tänker jag mig vad ska jag skriva här som andra term om den här parentesen ska bli 0 när x är 2. Så tänker jag mig 2 och då måste jag ta minus 2 för att det ska bli 0 Sätter in en 2 här så 2 minus 2 är 0 och I den andra parentesen så tittar jag på den andra lösningen som är minus 2 och så tänker jag om jag stoppar in x minus 2 här. Vad ska jag skriva mer i parentesen för att hela parentesen ska bli noll? Jo, då måste jag skriva plus 2 sådär. Och då skriver jag det här ska vara lika med 0 så. så Antingen så svarar jag på det där sättet. Annars så kan jag tänka mig den här parentesmultiplikationen. Och räkna ut vad det här blir för andragradsuttryck X gånger X. Det blir X i kvadrat. Sedan då X gånger 2. Det blir plus 2X. Minus 2 gånger X. Det är minus 2X. Och minus 2 gånger plus 2 det är minus 4. Och det här ska vara 0 Plus 2x minus 2x tar ut varandra. Så x i kvadrat minus 4 är lika med 0. Så annars skriver jag svaret så. Eller om jag vill kan jag ju addera 4 på båda sidor också. och Skriva x i kvadrat är lika med 4. Så kan jag också skriva någon av de tre eller exempel skulle jag skriva. De betyder ju samma sak. Det är bara olika sätt att skriva dem.